Okej. Dags att börja. Den ovanligt placerade föreläsningen. Allting är stegelbett idag. EC eller istället för EB. En våning upp. Och så vidare. Så vi fortsätter samma tema som förra föreläsningen. Homomorfismer överallt. Där det vi värmde upp med homomorfismer mellan enkla strukturer ska vi nu gå tillbaka till det vi pratade om förra veckan och prata om funktionsuttryck och derivator. Och till att börja med så tänkte jag påminna av den här Eval-prim. Det var en funktion vi jobbade lite med förra veckan. Vi ser på diagrammet åt rätt håll här. Så vi har en datatyp, syntax för funktioner, fullnäst. Och så vill vi kunna beräkna derivator, derivera. Så att man tar ett syntaktiskt uttryck och ska ge ett annat syntaktiskt uttryck. Vi har en funktion eval. Som vanligt i de här sammanhangen. Från ett syntaktiskt uttryck till en semantik. I det här fallet så jag kallade den F1 i något sammanhang. För F1L. Funktioner från R till R. Sen vet vi att vi kan på mattesidan, det liksom semantiska sidan, så kan vi derivera. Och få tillbaka en funktion av samma typ. Och vi kan också använda eval här för att räkna ut värdet. Värdet av det uttryck, syntaktiska uttrycket och samma funktion eval. Och den här eval prim är presenterad. Här. Det är alltså tanken är en funktion som ska ta ett syntaktiskt uttryck och beräkna en matematisk funktion som representerar derivatan av det syntaktiska uttrycket. Så vi kan göra det på två olika sätt. Vi kan antingen räkna ut en funktion och derivera matematiskt. Det går inte att göra i Haskell. Den här operatorn är rent matematisk påfund och går inte att implementera. Eller vi kan hålla oss i syntaxområdet, vi kan räkna ut syntaktiskt derivata och sen evaluera den och komma hit. Så att specifikationen för eval, för eval prim, är att det ska vara derivatan efter eval. Den ska också vara det här andra, men det använder vi inte just nu. Den ska vara eval. Ja. Men för dagens övningar så räcker det att specificera den på det första steget. Men det kan vara som sagt bra att komma ihåg att den här går inte att implementera och den här går att implementera direkt i Haskell. Och eftersom det är samma sak så väljer man förstås den här ifall man vill göra en implementation, men den här är lite enklare att bevisa egenskaper. Och vi har också en erfarenhet om en massa regler för den här. Som att derivatan av en summa och så vidare. Så vi kan enkelt beräkna saker på den semantiska sidan. Okej, så eval prim. Så frågan här nu då, är eval prim en homomorfism? Så det vi frågar oss är, gäller detta? H2 eval prim. Ja, jag kan dra inte skriva på verken när detta är eval null. Men jag tänker då att det finns en konstruerade stora mull i datatypen funexp. Och jag undrar om det finns en semantisk operator liknande
på andra sidan. Det är ungefär som när vi försöker testa är is prime eller är even en homomorfism, och så försöker man se kan vi hitta någon definition på lite annorlunda så det här uppfylls. Så första frågan är, har ni någon intuition? Borde det vara? Eller, tror ni det är sant eller falskt? Vi kan testa det med något exempel i alla fall. För det första kan vi skriva ut det. Så att det här betyder att för alla x och y så ska eval trim av mull x y vara lika med eval trim mull av eval trim x det är det som är om jag bara expanderar H2, definitionen av homomorfism av en binär operator från stora mål till lilla mål så får vi detta uttryck. Och då som vanligt kan det vara bra att försöka hålla reda på vad det är typer vi har. Man har x och y för typ. Nej, för att eval prim här går från fullx-sidan alltså från syntax-sidan och det här är en syntaktisk operator så både x och y måste vara syntaxfäl alltså på den vi börjar från den syntaktiska sidan så båda de här två är faktiskt av typen fullx och sen på andra sidan är eval prim. Så resultatet här, eval prim av x och eval prim av y, de är av typen f. Så att, ska jag säga, null av typ f1 till f1 till f1. Så för alla möjliga syntaktiska uttryck vill vi se om att beräkna funktionen och sen derivera ska bli samma sak som att först beräkna för att delegera av de två komponenterna. Vi kan ju testa låt exempel om vi vill. För att se om det stämmer ibland. Vi ska ta på. Alltså x lite förvirrande här med x för så för ett funktionsuttryck. Så till exempel kan vi säga x är lika med id. Alltså en funktion, en syntax för identitetsfunktionen. I så fall så vet vi att eval prim av x är lika med derivatan av eval av id. Alltså här var d av eval var ju definitionen på eval prim. Och eval av id är alltså då derivatan av identitetsfunktionen. Och jag menar, om man tänker på den sådär så är det en funktion som är linjär och har lutning 1. Så att det här är den matematiska funktionen konst 1. Och så har vi testat någon annan exempel också. Prova y lika med att vi tar sinus då är eval prim av y lika med derivatan av eval av sinus. Nu har jag inte definierat den här datatypen då, men jag antar att det finns en konstruerare för sinus, den är bara sin. I så fall är det rimligt att det här blir derivatan av den matematiska funktionen sinus, vilket då är cosinus.
Så att vi kan ju testa då. Eval prim. Så vi har räknat ut det här och det här uttrycket nu. För ett visst speciellt x och ett visst speciellt y. Och så vill vi testa vad är det andra uttrycket. Så vad är eval prim? Av mull x y. X var ju din sa vi och vi var sin. Det är rimligt att tro att eval av en mull ska vara lika med en multiplikation av eval av vid. Så derivatan av vi kan skriva det så. Eval av vid och eval så det är alltså derivatan av id gånger, bara för att vara tydliga på detta, vilken typ av den här multiplikationen här? Det här uttrycket har typ f1. Så att multiplikationen måste ha typ f1 till f1 till f1. Så att vid något tillfälle så kallade vi den för lyftmultiplikation eller funktionsmultiplikation. Vi har också visat att man kan göra en instans för detta. Men om vi vill hålla isär dem lite grann så kan vi ha en sån symbol där. Så det var all av sin. Vi kan tänka oss att vi använder så här. Så vad är det här för uttryck? Alltså det är ett, om vi vill skriva ut den här explicit kan vi säga att det är lambda x till x gånger sinus x. Som vi håller på att räkna det bakom av. Har vi någon deriveringsregel vi kan använda här för att räkna ut det bakom? Någon som minns? Produktregeln. Ja, så någonting i stil med, om du skriver upp produktregeln här så tar vi den. Derivatan av f gånger d är lika med den här notationen på g. Fg plus så f gånger derivatan av g. Men det var symmetriskt kan jag säga det är runt plus också då. Derivatan av f gånger g. Ja. F g prim plus f prim g. Så i vår beräkning här f är id. Dess derivata är cos 1. Så är det alltså i princip kan du säga, okej, men dess derivata för f är fortfarande id. Sen har vi derivatan av sinus som är cosinus. Så att vi har, om vi förenklar något samtidigt id gånger cos plus. Och sen tvärtom då, vi ska derivera id. Och då blir det ju 1. Så då kan vi förenkla bort den. Plus sin. Vilket ju då har. Det här är samma sak som lambda x till x. X gånger cosinus x plus sinus. Om vi vill skriva ut det i den vanliga formen. Så frågan är, kan vi, har vi
liksom vad vi lärt oss om operationen mull här av detta. Alltså mull. En sak som mull måste uppfylla för att det här ska gälla, det är att mull på evalprim x och evalprim y ska vara lika med evalprim och detta. Så vi har räknat ut tre värden, ungefär som en tabellen med false och true och sånt som vi gjorde för att kolla om is prime fungerar. Så har vi här ett värde för den här tabellen. Mull av evalprim av x var konst 1. Jag skriver det bara som 1. Vi kan ta ett underscore här för konst 1, bara på lite kortare notation. Så mull anropas med konst 1 och var cosinus. I så fall så måste det bli det här. Gånger cos plus sin. Så om vi nu, nu är frågan, tror vi att den gäller eller inte? Ja, ett sätt om vi säger att vi vill motbevisa det här, så det vi behöver då i så fall är att hitta ett annat exempel med samma indata, men ett annat högerled. Det skulle ju vara ett väldigt effektivt sätt att visa att det här är absurt. För att funktionen mull kan inte ge två olika värden ut. Så om vi vill följa mönstret med is prime från förra föreläsningen igår, så skulle vi vilja hitta ett annat x och y, eller potentiellt samma, men någon variant på x och y, så att vi fortfarande får samma resultat här, men olika resultat på denna. Jag vill alltså hitta någonting som är absurt. Så jag skulle vilja hitta mull. Jag skulle skriva upp här mull 1 cos igen. Och sen någonting annat. Evrim. Som jag inte har samma form. Så finns det något hopp här? Kan vi tänka oss att konstruera någon variant av x på y? Så att dess derivata är samma, men produktens derivata är olika. Det är det som vi är ute efter här just nu. Se om jag kan. Så, alltså sökes x-prim och y-prim så att eval-prim av x-prim är lika med eval-prim av x. Jag kan ta två rader. Eval-prim av y-prim är lika med eval-prim av y. Men eval prim av mull x prim y prim är inte lika med eval prim av mull x y. Så först frågan är ni med på att om vi lyckas med det, då har vi motbevisat det här. Alltså det finns ingen. Alltså vi har antagit att m mull finns och sen så utan att anta något mer så kan vi visa att det är två omöjliga saker, eller två saker som är omöjliga tillsammans som måste hända. Nu är det inte uppenbart att vi kan hitta sådana x-prim och y-prim. Men derivator är ju lite glömska av sig, så att det borde finnas en möjlighet här. Med glömska så menar jag att det finns en del information som slängs bort när vi beräknar en derivator. Så vi börjar med x. Finns det någon variant på x som fortfarande har konst 1 som derivata? Någonting som inte är i. Det är till en konstant. Precis, vilken konstant vi än lägger till. Så till exempel x' är lika med add, ja vi kan säga add x faktiskt, och sen om jag nu använder samma notation, är det bäst att inte bara, vi säger bara kon
Vi plussar på 1. Det kunde vara vilken konstant som C är som helst, som bara C inte är lika med 0. Så vi lägger på en konstant. I så fall så uppfyller vi det här kravet. Derivatan. Att vi evaluerar det här, vi räknar till derivata. Ettan kommer att försvinna. Vi får fortfarande konst 1. Okej? Okay? Och så kan vi ju prova då. Om vi inte ändrar y prim. Vi ser att vi sätter y prim lika med y. Då har vi definitivt uppfyllt den andra. Och så är det frågan, vad händer med produkten här då? Så vad är... Ja, jag har fyllt upp den där. Vi kan helt enkelt räkna ut. Det var prim av mull x prim y prim. Ja, om vi fyller på så har vi alltså... Ja, vi kan se det här. Derivatan av eval av mull av notation add x kon 1 och den andra var bara y var bara sin. Men låt oss skriva ut dem. Eval kan vi bara beräkna ett steg i taget. Så multiplikation, en addition, det är derivatan av x som vi hade som konst 1. Så det här var konst 1 plus nej, jag har inte deriverat den, sorry. Id plus konst 1, det är den här inre parentesen, och sen det här gånger sinus. Nu har jag beräknat eval på funktioner, jag har fått add blivit funktionsaddition, mull har blivit funktionsmultiplikation. Id, som bara x har definierat som, är id. Det här är 1, det här är sin. Inga konstigheter så långt. Och sen derivaten av det här uttrycket. Ja, nu har vi ju faktiskt... Egentligen, vi kan förenkla om vi vill och säga att det här är derivaten av id gånger sin plus derivaten av sin. Jag bröt ut ettan här. Orsaken när jag gör det är att det här är det uttrycket vi har räknat ut på högerledet. Det här är förra högerledet. Det här är faktiskt så det är lika med något som vi beräknade förut. Id gånger cos plus sin. Det är före plusset här. Och sen dessutom så har vi då cos. Orsaken när jag skriver markerat det där är samma är ju att nu bör det vara någorlunda enkelt att visa att de här två uttrycken inte är lika. Men det är bara ett enda litet steg kvar, och det är det som har blivit uppmärksamma på från lab 1 också, att likhet är lurigt. Man gäller att veta verkligen vad betyder det, likhet. Så kan vi visa att de här två uttrycken är olika, då måste vi, det är två funktioner, och att de syntaktiskt är olika behöver inte nödvändigtvis betyda att de semantiskt är olika. Så vi behöver hitta i alla fall något värde på x som, där de inte ger samma svar. Sätter vi in till exempel något där cosinus är 0, så är de ju fortfarande lika. Så har ni något värde på x där vi kan visa att det här värdet inte är lika med det där värdet.
namn. Den här funktionen f1. Den här är funktionen f2. Så det här är alltså f2 vi har här nere. Alltså f1 plus cos. Det är lika med f2. Så hur kan vi visa att f1 och f2 är olika? Hur definierar vi likhet på funktioner överhuvudtaget? Jag pratar om addition och multiplikation av de här saker på funktioner. Jag har inte sagt så mycket om likhet. Så jag kan väl säga att f är lika med g av typen a till b om f av x är lika med g av x för alla x av typen a. Så i det här fallet, om vi vill visa att f1 inte är lika med f2, vi vill negera den här likheten, så betyder det att det ska existera ett x, så att f av x inte är lika med g av x. Så har ni något förslag på x som kan visa detta? Noll. Det verkar vara en bra grej. Vi kan beräkna f1 av 0 och vi kommer räkna f2 av 0. Så f1, det är alltså 0 gånger cosinus plus sin 0. Det kan vara 0 då. Och f2, det är 0 plus cosinus av 0. Det vill säga 1. Så då har vi i alla fall visat att det existerar ett värde på x, vilket är 0, där de här två funktionerna skiljer sig åt. Hade vi dumt nog valt x lika med pi halva, så hade cos blivit 0 istället, och då hade vi inte kunnat visa med just det exemplet att de är olika. Men bara för att vara extra tydliga, bara för att vi har ett sådant syntaktiskt uttryck så är det inte självklart att de är olika, och man måste vara noga med typen, för att det skulle kunna hända att vi ska visa någonting för en viss delmängd av reella linjer eller något liknande. Där kanske de alltid är lika. Just de här två uttrycken är inte risk, men en generellt sett. Okej, så om man nu försöker sammanfatta hela den här biten som jag har gjort tidigt. Jag började försöka påstå att Eval Prim är en homomorfism från stora mull till lilla mull, utan att specificera vad mull är. Vilket egentligen betyder att jag försökte bevisa att det existerar en liten mull som har den egenskapen. Och genom att jag utan att anta någonting om mull, det inte var en funktion av den här typen, lyckades hitta ett motbevis. Alltså jag hittade att mull måste uppfylla någonting som är omöjligt att uppfylla, så är det ett motsägelsebevis då att den här, det finns ingen sån mull. Så det existerar ingen homomorfism från stora mull till lilla mull för hela allting. Okej, okay. Då är frågan, vad innebär det? Vad det innebär till exempel är att jag kan inte skriva en Eval-prim på den här formen som vi är så vana vid. Vi kan inte skriva Eval-prim av mull xy är lika med mull Eval-prim x Eval-prim y. Alltså det är hopplöst. Det finns, hur vi än letar kommer vi inte hitta en liten mull som gör det här. Så det här liksom, bara, jag vet att det här är samma sak som står där, men det, om man tänker i termer av programmering så är det bara att okej, okay, givet den här wishful thinking-idén, bara evaluera ner i barnen så är det kört. Vi kan inte räkna ut derivatan av en produkt från att bara veta derivatan av de två termerna. Så vad är det som saknas pragmatiskt sett? Vad är det som saknas för att kunna räkna ut produkten?
Vad är det för information som vi inte har, men som vi skulle kanske kunna lägga till? Ja. Det är konstanterna och ursprungliga. Ja, det är lite mer än så, för att just i det här fallet så vi hittar ett annat exempel med att vara på en konstant. Men generellt sett så kan det vara mer komplicerade fall. Alltså, vi kan säga så här i alla fall. Deriveringsregeln här borta. Deriveringsregeln för f gånger g. Notera att den använder deriveringen av g och f, men också f och g. Den måste liksom minnas vad funktionerna var. Och det betyder egentligen är att ja, eval prim går inte, men vi kan beräkna om vi sparar lite mer information. Om vi ser till att spara även syntakten för f, så kanske vi kan göra det. Så det är det som är lösningen här. Det här funkar inte, men vi kanske kan göra eval, vi ska kalla det för eval d. D för dubbel eller derivator eller liknande, som räknar ut både funktionen och dess derivat. Så specifikationen av den här funktionen är att eval d av vilket x som helst ska vara både eval av x och eval prim av x. Så vi räknar ut ett par av värden. Så vi gör lite mer jobb, men om vi gör det extra jobbet så har vi en möjlighet att kunna knyta ihop säcken här sen. Och det här är relaterat till induktionsbevis. Ibland försöker man göra ett induktionsbevis och så kommer man till något fall där inte hypotesen är tillräckligt stark. Man måste förstärka hypotesen. Så även om vi har plötsligt nu krävt något mer, den här funktionen måste räkna ut inte bara derivatan utan något mer också. Så det faktum att vi får utnyttja de här egenskaperna i rekursionen, att vi kan använda beräkningen av det tidigare, gör att vi kan definiera den. Fast att vi har inte bevisat att vi kan göra det än, men vi kommer att göra det strax. Okej, men om vi försöker se då, vad har den här funktionen i Valde för typ? Jag kan säga, our next quest, alltså nästa uppdrag här är att försöka definiera en mull för en annan typ. För att den där mull misslyckades, men vi lyckades definiera en mull för den här typen. Så låt se, vad är den typen? Så vad är typen på högerledet här? Det är två stycken F1. Så att matematiskt så skulle man inte skriva det F1 kryss F1. Eller i Haskell så skulle det bli F1, F1. Alltså typen av par av två funktioner. Och vill man skriva ut det så har vi ju de här. Det är alltså ett par av en funktion från R till R. Och en annan funktion från R till R. Där det här tänkt att vara liksom F och det här tänkt att vara F. Så vi håller på att definiera en eval-version som istället för att bara räkna ut derivatan eller bara räkna ut funktionsvärdet räknar ut både derivatan och funktionsvärdet som ett par. Okej. Vi kan göra samma typ av diagram som förut. Så vi har funx här uppe. Och sen vill vi göra eval b. Så får vi då f1 kryss f1. Och sen vill vi vill vi ta oss runt den här grafen i alla fall. Men nu ska vi se, tvärtom. Vi behöver faktiskt inte rita ut det, men det räcker att vi håller reda på att den här var den typen. För det jag vill visa är där en homomorfism. Jag behöver hålla reda på vad är operatorerna här. Så mull är fortfarande på vänster sidan. Nu förkortar jag funx till fe. Fe till fe till fe. Och så vill jag hitta en liten mull. Låt oss kalla den för mull d då. Och jag behöver nog ge ett namn till den här paret, annars blir det lite för
så mycket att skriva. Har ni några bra förslag? Par och två sådana funktioner. Vi kan säga så här, funktion och dess derivata, fd. Så det här är typerna som är relevanta och jag vill visa H2 av eval D, mull och mull D. Så jag vill kunna ta mig från syntax till semantik, där semantiken är nu en utökad, det är ett par av funktioner. Och varför vill jag göra det? Jo, för jag har en förhoppning om att kunna göra en sån här rekursiv definition av det vanliga formatet. Och sen om jag har gjort det, om jag räknar ut båda komponenterna i paret, då kan jag bara slänga bort den första ifall jag vill ha derivatan. Okej. Okay. Nu har jag fyllt mina tavlor. Och fråga medan jag suddar om ni har kommit på någonting som står fel någonstans. Eller undrar. Så nu är jag då ute efter att försöka visa att det här är en homomorfism. Och jag kan göra det. Jag försöker komma fram till vad borde mull D vara definierat som för att det ska gälla. Så det jag vill ska uppfyllas är samma sak som förut. Ett uttryck av den här formen. Det enda som har ändrats egentligen är att rimmet har blivit ett D och, eller bullet har blivit ett D också. Så jag vill få en definition, det kanske är lättare att skriva det på datorn faktiskt. Det gör så att jag kör den här, det blir så många tecken att skriva. Mina anteckningar för vad jag ska skriva. Så i alla fall, det vi behöver, det vi har specificerat redan är att eval D ska vara det här paret, eval och eval prim. Och det här är en förkortning bara. Jag tyckte att eftersom jag skriver eval två gånger här, eval prim är ju lika med derivatan efter eval, så kan jag säga att först räkna ut F som är funktionens derivata, den semantiken för syntaxuttrycket E. Och sen skrapa paret av f och derivatan av f. Så långt har vi en matematisk specifikation av eval d. Den går inte att implementera så här, för stora d, om ni minns, är en matematisk operation, inte en syntaxoperation. Jag kan inte implementera den i Haskell. Men jag kan likväl använda den för att hitta en Haskell-definition av mull d. Det här är typerna. Just det, nu har jag skrivit en infixoperator här istället för stora mull. Eftersom jag hade i Haskell-filen i Funexp. Så det här är lika med det jag skrev på tavlan som stora mull. Det är grejen, när man skriver på tavlan att sätta punkter, det är ganska jobbigt. Det blir en väldigt massa punkter. Här är det inget problem. Så det här är uttrycket jag vill visa. Att eval D av en produkt är lika med mull D av de rekursivt anropade delarna. Så nu är det tänkt att vara ett likhetsbevis här. Så det jag gör steg för steg är att jag försöker använda regler jag känner till. Så första steget, kan göra det lite större, är att jag använder specifikationen. Så att det här uttrycket har en specifikation, vilket jag kan byta ut
hela den här mot dess definition. Så nu har jag ett lätt uttryck. Låt f vara lika med eval av den här produkten i paret f och derivaten av f. Sen har jag derivatan, eller eval själv. Den här funktionen är den som jag har använt ett antal gånger när den syntaktiska operatorn översätts i semantik. Och den kan jag expandera. Då blir det här. Det här är då funktionsmultiplikation. Den som jag skrev med en ring på tavlan. Men jag har ju skrivit, visat före föreläsningen, jag kan göra en instans av num-klassen. Så jag kan faktiskt skriva multiplikation av funktionen här. Så annars är det ingenting som hände. Jag har bara expanderat det där uttrycket till två anrop till eval. Sen har vi produktregeln för derivata. Alltså det här uttrycket längst till höger, derivatan av f. Ja, f är en produkt av eval x och eval y. Så då får vi alltså ett uttryck. Vi får byta rad här så vi får plats. F har jag inte ändrat, den första komponenten, men derivatan av f, så har jag sagt okej, okay, det är deriveringsregeln från där uppe till höger. Eval x är en funktion och produkten av det med derivaten av den andra funktionen. Så notera att överallt där det står eval x så är det egentligen bara en semantisk funktion. Och adderar f'g då. Så fg' plus f'g. Och när jag säger fg' och så vidare, så det är lättare om man faktiskt ger namn åt de här. Så nu får jag byta rad så det får plats. Så om jag nu, ja, och f hade jag redan använt. Så låt oss kalla eval x för g och eval y för h. Då börjar vi se lite grann av ett enklare mönster. Så g gånger h' plus g' gånger h. Jag hittar på ett till namn för g' sa vi, och då kan jag gärna skriva g'. G' är bara ett namn här. G' är derivatan av g, h' är derivatan av h. Och nu har jag fått ner det på en form som man känner igen mer som derivationsregeln. Jag har dessutom, som ni ser här, jag hade f med oss överallt, in och så parentes f. Och även, nu har jag, där står det in, sorry. Så det här f:et är ju bara g gånger h. Så då har jag skrivit in g gånger h här. G gånger h. Ingenting mystiskt händer där. Och nu identifierar att faktum är att vi har g och g's derivata, g och g'. Jag kan para ihop dem lite grann, bara så vi känner igen det bättre. G och g' i ett par och h och h' i ett annat par. Och nu är det så att vi hade önskat oss här... Ja, det är lite svårt att se rakt igenom. Där kanske vi kan se att eval d ska faktiskt ge funktionen och dess derivata. Så att om vi räknar ut med hjälp av eval d, g och g', så har vi samma sak som det var här. Det är eval x och det är eval derivaten av eval x. Så vi kan byta ut det här parets beräkningar till ett enda anrop av eval d som beräknar både funktionen och dess derivata. Så kom ihåg fortfarande, x är syntax, g och g' är semantiska funktioner. Samma sak, syntaxen y beräknas till h och h'. Så nu börjar vi få någonting som faktiskt ser ut att vara på den formen som vi var ute efter. För om vi nu uppfinner en operator här som vi kallar för mull d, som är sån att den tar ett sånt här par, eller två sådana här par, ett par av g och dess derivata, ett par av h och dess derivata, och beräknar just det här uttrycket. Då har vi faktiskt fått ett uttryck precis på den form vi ville. Så notera att från början, vi ville få någonting som visade att eval d av x gånger y skulle vara mull d av eval dx eval dy. Och det är precis det vi har kommit fram till här. Så det här right hand side är alltså denna right hand side här uppe. Så sammanfattningsvis, vi har, om vi tar det här som definition av mull d, så har vi en operator som verkligen kan användas
på det form som vi förut visade att det inte kunde användas. Det är alltså, vi har visat att eval D är en homomorfism från stora mull till mull D. Och tittar man närmare på det här uttrycket, så det här, den tar två värden här, primet här, det är bara ett, det har ingen semantisk betydelse. Det är bara ett namn. Det skulle lika gärna kunna stå A, B, C, D här. Så vi multiplicerar två par och så sätter vi ihop värdena lite kors och tvärs på olika sätt. Så rent abstrakt, så ungefär som med komplexa tal, att vi tar ett par av reella tal och så kombinerar de lite på något sätt och så får vi ett annat par av reella tal. Precis samma sätt här, vi tar ett par av funktioner och kombinerar dem på ett speciellt sätt. Men det är inte vilket sätt som helst, utan det råkar vara ett sånt sätt, precis konstruerat så att vi får ut både värdet av produkten och värdet av funktionen och produktens derivata. Så att sökes, stod det någonstans? Där, just det. Nej, det var den förra. Det här uttrycket som vi försöker beräkna. Ljus. Ja. Påståendet här att det ska finnas en eval D från stora mull till mull D har vi nu visat med just den mull D som var en enda rad lång, som var det här uttrycket som vi kan titta närmare på efter rasten. Okej, paus. Okej, tack så fort. Så det vi har skrivit på hittills idag är egentligen två exempel. Den ena är att det inte finns en homomorfism. Det inte existerar en hopp. Så att H2 Evan Prim Mull Hopp. Vi har visat den, och vi har dessutom visat att det finns H2 av Eval D Mull, ja, och där kallar vi den för Mull D. Så man kan ju tycka att de här uttrycken är väldigt snarlika. Men jag vill illustrera varför det är praktiskt att ha visat att någonting faktiskt är en homomorfism som i det här fallet. Jag skrev upp dess definition här. Jag kan repetera den. Så mull B, först dess typ då. Den ska alltså ta par av funktioner F1 plus F1 och producera ett par av funktioner. Och den, så att till att börja med så vet man att den har den här formen. Vad ni pratar om, kanske behöver lite mer plats. Så. Det behöver ta ett par av någonting, ja, typ F1 då. Och i det här fallet så kan vi kalla dem för F, F', G, G'. Men notera att namnen här spelar ingen roll. De kan lika gärna heta A, B, C, D. Och specifikationen av mull D egentligen är att om vi har fått på något sätt en beräkning av en funktion och dess derivata i två fall, så ska vi här räkna ut funktionen som är multiplikationen av det och derivatan av produkten. Så här vill vi ha, och vi kan också direkt skriva, f gånger g. Och här vill vi ha derivatan. Och som vi sa förut, så f g' plus f g'. Så vi har nu genom att när vi försökte det med mull med den första här uppe och visade att det inte existerade, så var det på något sätt, då hade vi glömt bort funktionen f och g här. Vi hade bara f' och g' i vår hand, och då ser man ju att det är hopplöst att räkna ut högerheten, så vi måste ha f och g med oss. Men nu när vi har med båda f och g dessutom, så har vi då tagit med tillräckligt mycket information att vi kan räkna ut högerheten. Sen det som vi pratade om i slutet på förra föreläsningen var att om man kan definiera sin sån här operation på det här sättet, alltså med
homomorfismer, så behöver man egentligen inte syntaxen. Jag försökte illustrera det precis på slutet på förra föreläsningen. Men det jag menar där är att om vi kan bygga upp våra uttryck från grunden med hjälp av sådana saker som muldig och sånt. Alltså för varje konstruerare så har vi en motsvarande semantisk smart konstruerare. Så kan vi bygga upp uttryck till exempel säg ja, min fantasi på namn här. Hej är ett uttryck som är mull D har id D id D. Om jag vill ha, det här ska alltså vara ett uttryck som på något sätt ska motsvara x kvadrat. Om vi ser det matematiska uttrycket. Så multiplikation av identitetsfunktionen med identitetsfunktionen. Så att då, det har vi redan definierat. Det är frågan, vad är id om du vill kunna definiera ett sånt här uttryck? Så det här är alltså av typen f1 kryss f1. Så vi behöver definiera id d som ett par av två funktioner. Där det första ska vara semantiken för id-funktionen och det andra ska vara semantiken för derivatan av id-funktionen. Så vad behöver jag fylla i där i så fall? Fyller på är att det som jag försöker skriva där uppe är samma sak som jag skulle ha om jag nu skriver upp de här olika fallen. Om jag vill göra en vanlig rekursiv definition, alltså en evalfunktion för min datatyp av syntaktiska funktionsuttryck. Så det här ska vara semantiken av stora id. Så. Var det någorlunda klart? Ja. Id och konstant. Precis. Id och konst 1. Funktionens semantik är dess funktionen och konst 1 är dess derivatan. Så att ja, jag kan fylla på ett fall till här så att vi liksom ser strukturen add d add d på samma sätt så kan jag, som jag har gjort mull, så kan vi också göra add. Den är lite enklare för den här derileringsregeln här är ju att derivatan av f och g behöver faktiskt inte några andra f och g utan det räcker med derivatan. Så det här är redan en homomorfisk direkt. Men vi, för att öva oss här så kan vi skriva upp den definitionen också. Så vi får plats här. Add d det kan skriva f f' g g' är lika med någonting. Vad borde det stå där? Så det andra, alltså om det fallet vi redan har räknat ut funktionens värde och dess derivata semantik och derivatans semantik och motsvarande för tid också. Hur ska vi kombinera de två paren för att få
summan av derivaterna kan man säga, summan av funktionen av derivaterna. F plus G och F prim plus G. Ja, F plus G och F prim plus G. Vi kan notera också att alla de här plus och gånger här som jag har skrivit är de här med ring runt. Jag har slutat skriva ut dem eftersom det är bara den instansen vi använder i alla fall just här. Så med de här funktionerna, mull-d, id och add, om man istället för att bygga ett syntaxträd med mull, add och id direkt använder dem, så kan jag arbeta direkt med de semantiska uttrycken. Och om vi till exempel skulle ha en typklass som hade mull-d, id och add, så skulle jag kunna skriva generella uttryck. Så låt oss ta det som exempel. Så nu tänker vi oss, vi har väldigt begränsade funktioner här. Vi har bara polynom, väldigt enkla polynom dessutom. Vi har bara identitetsfunktioner, mull och add. Lägga till kon och sin och kos och grejer, det kan man ju experimentera med sen. Så vi har bara de där tre fallen. Så kan vi tänka oss att vi gör en klass. Fun. A är fun om vi har id d, add d och mull d. Då får man vilka typer ska de här ha. Om jag vill generalisera det här till att kunna vara vilken instans som helst. Evaldi är ett exempel. Id är kanske ett jättebra namn egentligen, men id är redan taget. Så det finns egentligen två val, men det enklaste valet är att säga att det här är A. Det här är A till A. Till A. Det är A till A till A. Alltså vi kan göra en klass av funktionsliknande typer. Det kanske är ett dåligt namn på klassen, för än så länge finns det inget som tyder på att det här skulle vara funktionen. Men de i alla fall... Orsaken det står fun där är att den är modererad efter funexp-typen som jag implicit har givit genom att den har konstruerat en mull, id och add. Det kan nog faktiskt vara nyttigt också att ge den explicit. Så att data funexp id. Jag vill illustrera här att det finns en väldigt naturlig översättning mellan en datatypsdeklaration för syntaxträd och en typklass för möjliga semantiker för dessa syntaxträd. Så vi har liksom en syntaktisk sida här, syntax, och vi har en semantisk sida. Och om vi verkligen definierar klassen med exakt de här namnen och har den här definitionen, så betyder det här att den här evald är inte längre specifik för par. Utan, alltså här hade vi definierat den för par och funktioner. Men här så har jag försökt gå ett steg på generalisering, ungefär som jag gjorde på
föreläsningen förra föreläsningen inte x, att vi pratade först om heltal och sen så vill vi se vilken typ a som helst som uppfyller de här egenskaperna. Så här, på den här tavlan har vi generaliserat egentligen Evald D, så att Evald D är numera kanske inte ett jättebra namn på den. Men det fortfarande är så att om vi specialiserar den till den här instansen som vi har skrivit här, så får vi precis det vi hade förut. Men vi kan samtidigt använda den till andra saker. Så att de andra sakerna... Alltså, det som vi kan göra med den generiska definitionen uppe är att vi kan skriva uttryck som... kommer se den där, som det här hej till exempel. Och om vi beräknar det här uttrycket så får vi ett par. Och vi kan då öva oss på att försöka se vad är det paret? Vad är då paret av funktioner som vi får ut av att räkna ut hej med den här instansen av multi och hat, ja, multi och id. Jag försöker beräkna hej här, så det är ett par av två saker. Den första komponenten av paret, det här är ju direkt anropet null d. Första är bara f gånger g, där det är första komponenten gånger andra komponenten. Och då är frågan, vad är första komponenten i de här två? Jo, båda fallen är id. Så det här är alltså id gånger id. Och sen är det f gånger g-prim. Alltså id gånger, och g-prim, det är bara den andra komponenten av id-d som är konst 1. Jag skriver 1 med understrykningsstreck här för konst. Det ska bli någorlunda kort. Så id gånger 1 plus f-prim som är andra komponenten i det första paret som också råkar vara konst 1. Så konst 1 gånger id. Så det här är alltså samma sak. Men om vi försöker räkna ut förenklade matematiskt, alltså id gånger id som funktioner, det är alltså bara för att känna igen var vi är någonstans, lambda x till x kvadrat. Alltså multiplikationen tar in ett x, den applicerar id på det, multiplicerar det med id på x, så det är x gånger x, x kvadrat. Okej, hur kan vi förenkla det här uttrycket? Att det blir id av x gånger 1, vilket är x, plus 1 gånger id av x, vilket är x. Det blir x plus x, alltså 2 gånger x. Så vi har alltså försökt uttrycka här produkt av x och x, alltså x kvadrat, och vi fått ut funktionen x kvadrat och funktionen 2x, vilket är derivaten av x kvadrat. Så med att bygga något som ser ut som bara en multiplikation av två identitetsfunktioner, så har vi samtidigt byggt upp både den funktionen och dess derivater. Och det är också lite grann grunden för instanserna i assignment 2, är att göra det med triplar. Så att det är en väldigt nära koppling. Så det är värt att läsa kapitel 4 nu. I alla fall, en mer generell aspekt är det här att den instanskopplingen mellan en datatyp och en klass är en väldigt återanvändbar idé som man kan använda i, vad är det, 4 eller 5 övningsuppgifter för kapitel 4 som alla är modellerade efter tentafrågor från olika år. Så att om du vill ha en till motivation för att titta på just den grejen, så är det då att varje år kommer en tentafråga som har att göra med att ta en algebraisk struktur som är skriven med den här fullmäktigeliknande och försöka göra både en typklass, en datatyp, en evalfunktion och några generiska exempel på detta. Jag tror det var alla de exemplen. Ja. Okej, fler frågor där. Det som kommer här nästa något. Jag kan säga helt annat, men lite annorlunda i alla fall. Okay.
Så, nu har vi pratat mycket om den här typen av funktioner som brukar kallas för ibland algebror. Så det är en algebra är någonting som har ett antal operationer och sen så beräknar man någonting enklare från det. Och det finns någonting som är på ett sätt motsatsen till algebror som kallas koalgebror. Och det kommer vi inte att prata om formellt sett. Men ett enda exempel av det som jag tänkte ta upp här är streams. Alltså oändliga sekvenser av saker och ting. För det är någonting vi kommer att prata mer om nästa vecka. Och det är också en vacker matematisk grej. Så tänk att vi ska prata om datatypen, en abstrakt datatyp för streams. Och vi ska använda samma notation här. Så vi tänker oss att vi har en datatyp. Jag bara kallar den för x här. Jag talar inte om vad den är. Men vi har en datatyp x. Vi har en datatyp a. X är någon slags stream då. Vad kallar jag stream på svenska? Ja, en oändlig följd. En följd eller en sekvens. Och så har jag någon slags element i den här följden. Och det jag vill kunna göra är... Jag vill kunna räkna ut head. Som tar en sån här oändlig följd och talar om vad är det allra första värdet. Och jag vill kunna beräkna svansen, tail. Så att de här är två sätt att plocka ut saker ur en följd. Och notera att jag kan applicera tail hur många gånger jag vill. Det är inte en ändlig lista som den kommer att sluta till taget. Den är verkligen en oändlig följd av värden av typ A. Å andra sidan, det här är sätt att plocka isär en sån. Så finns det en funktion const som gör motsatsen. Alltså om jag har ett värde och en sekvens, så lägger jag A först i den här sekvensen och så får jag en ny sekvens som är ett längre. Cons för constructor eller något liknande. Traditionella namn på en ström koalgebra. Så det här är en abstrakt datatyp, eller en abstrakt datatyp X och så en parameter A. Och jag förväntar mig att de här metoderna ska finnas, men det har förväntat sig några lagar också. Lagarna är att om man har en följd S, stream S, så ska den vara lika med cons av head av S och tail av S. Den egenskapen vi ska vara gälla, så att det relaterar cons och head och tail. Så det är liksom... Tanken är att vi plockar bort första värdet, vi tar resten och sen sätter vi ihop dem igen så får vi tillbaka samma sak. Så den här säger vi typ någonting i stil med att det finns ingen mer information i den här följden än dess huvud och dess spans. Och motsvarande då, att S ska också vara lika med svansen av cons. A, S. Så det här är för alla S. Det här är för alla A och S. Och slutligen då för alla A och S. A är lika med head. Bara så att man liksom förstår att de inte är helt oberoende av varandra, utan de bestämmer varandra lite grann. Plockar jag ut huvudet på en konst så ska jag få det A att jag har lagt in och svansen ska vara det S. Okej, så här långt är ju ingenting speciellt konstigt. Det som är lite intressant är att vad man kan göra med sån här operation, med de här operationerna. Så en sak vi kan tänka oss är att om vi nu vet att vi har ett sånt här X någonstans, så kan man ju hitta, vad kallar det den? To list, just det. Ja. Hur kan jag bygga en vanlig lista?
Det är en oändlig lista av det här. Och Haskells datatyp är oändlig. Jag behöver göra en rekursiv definition som har alla värden som jag kan plocka ut ur dess bort i oändligheten. Något förslag på hur jag kan bygga en lista? Ja? Eller? Ja. Mm. Head plus list på head. Ja, så head av s följt av, alltså cons av to list av tail s. Så jag bara rekursivt applicerar tail och head så jag får alla delar värden. Så de, oberoende vad x har för typ, för man x är bara en abstrakt sak, så kan jag få ut den och en list av den. Jag kan också skapa sådana här listor. Jag kan konstruera sådana typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så vidare kan jag skapa. Vi kan prova just det exemplet. Om jag vill skapa ett sådant här värde, då måste jag hitta på en datatyp för x och en funktion head och en funktion tail. Så säg att vi, uppgiften här är att vi vill få informellt då att s är lika med 1, 2, 3, den noella sekvensen. Har du något förslag på hur vi kan implementera det med något visst x och någon viss head och viss tail? Egentligen, när jag skriver det här så menar jag faktiskt strikt sett att toList av s ska vara den här oändliga listan. Om jag nu ändå har tid medan jag tänker så kan jag skriva ut toList av s. Så jag vill hitta på ett x, en head och en tail som uppfyller de här raderna. Ja? Så x är en funktion. Så det x är? Om x är liksom en funktion från integer till integer. Ja, faktum är att jag behöver inte en funktion heller. Jag hävdar i alla fall att det går att göra så. Och då undrar man, vad betyder det här? Och det enda vi behöver göra är att vi måste implementera en head som ska ha typ x till a och en tail som ska ha typ x till x. Så att vad ska ja, det här blir alltså ja, jag kan definiera den direkt egentligen. Om jag har ett visst n i min hand så kan jag säga att n är min stream och tail av n är lika med ja precis. Så alltså det som jag försöker få ut som känns det här att när jag bara ger en abstrakt datatypspecifikation så här så säger den egentligen bara att det måste vara tillräcklig information för att kunna generera vad head är och vad tail är, men det behöver liksom, vi säger ingenting speciellt om vilken slags datatyp det är. Så i det här fallet, om vi bara vill kunna lista upp talen och öka dem hela tiden, då är tillståndet x lika med integer en tillräcklig implementation. Och den här är mest bara för att illustrera att informationen sitter på något sätt i tail och head, vad man väljer att de gör med den här. Så att typen i sig har viss information, men sen hur implementationen har head och tail är. Nu är det i och för sig det som är lite svårt i det här fallet är att implementera cons. Så att det här är inte riktigt en funktion som går generellt sett, för den kommer bara fungera för att vi verkligen konstar ihop saker som stämmer ihop med den här då, sekvensen. Så att det här kan vi se är ungefär en stream. Det är ett exempel på en stream, men det kan inte riktigt implementera cons. Men det som jag ville komma till, som är det snyggare exemplet, är något som är funktioner då, inte helt oväntat.
funktionen är på något sätt kärnämnet. Jag kan säga att när jag säger ungefär streamline så betyder det att vi kan uppfylla vissa av lagarna men inte alla. Men däremot en helt annan instans. Den här illustrationen är för att tänka sig att x verkligen x måste inte vara exakt lista, utan det kan vara något mer. Och i det här fallet så vill jag sätta x till just funktioner. Så nästa exempel, nästa försök till exempel är x som funktioner från R till R. Och nu sa jag inte det vad A var. A borde jag ha sagt att type A, och det verkar ju vara naturliga tal då. Men här så säger jag att type X är R till R och type A är lika med R. Så då är frågan, vad kan vi använda för att definiera head av en viss string? Alltså kan och kan. Alltså det som vi behöver först och främst göra är att hitta någonting av rätt typ. Om vi ignorerar lagen och bara ska hitta någonting som tar en funktion från R till R och ger ett värde R. Något exempel på en sån funktion eller vad head kan göra på höger sidan för att definiera detta. Hur kan vi plocka ut ett värde ur en funktion? Många olika sätt. Men vi kan applicera den på någon, räkna ut värdet i någon viss punkt. Så vi kan till exempel räkna ut värdet i punkten 0. Så att vi har en funktion i vår hand, men vi säger att head ger oss alltid värdet i punkten 0. Okej. Okay. Och då är frågan, tail, ja då ska vi alltså ta från x till x. Vi ska gå från en funktion till en annan funktion. Så någonting som tar oss från en funktion till en funktion, ja det är derivatan. Så vi kan prova att i alla fall specificera det som, på den matematiska sidan då, vi tar en funktion, vi räknar ut dess derivatan. Då har vi fortfarande en funktion i vår hand, en annan funktion. Och ja, vi kan fortfarande ta head på den derivatan, vilket är värdet 0. Och vi kan räkna ut derivatan igen. Så den här to list och den här exemplet skulle alltså bli så to list. Jag kallar den för f nu istället för s eftersom vi pratar om funktioner. Det är då faktiskt f, f prim, f dubbel prim och så vidare. Nej, sorry. F prim, f av 0, f prim av 0, f dubbel prim av 0 och så vidare. Hela tiden värdet i nollpunkten. Alla derivator i just 0. Så varför är det praktiskt att ha en sån sekvens? Har vi sett det någonstans i matten? Vi kommer att återkomma till nästa vecka, men det är vad vill utveckla en funktion runt en viss punkt, runt 0 i det här fallet. Funktionsvärdet, man brukar ju säga det att funktion f är ungefär lika med, så funktion f i x är ungefär lika med f i 0 plus x gånger f prim 0 plus x kvadrat gånger f. Ja, nu måste vi börja justera då lite grann. Blir det delat med två fakulteter eller? Måste göra åt rätt håll. Allmänt sett så kommer det att bli delat med en fakultet där. Om vi deriverar den. Alltså vi kan använda den oändliga sekvensen av funktionens derivator kan vi använda för att approximera funktionen till
så högt på den ordning som vi skulle vilja. Men det är också lite roligt att försöka se vad de här lagarna blir. Om man försöker uttrycka lagarna. För i det här fallet så kan man ju då komma till cons A, S och fundera på, kan jag skapa en cons som uppfyller de här reglerna? Kan jag skapa någonting sånt att dess värde i noll, lagen är längst ner där, det kan jag skapa på plats. Kan vi skapa en cons så att om vi sätter ihop den till exempel och sen tar head, så ska vi få ut värdet vi satte in. Och om vi tar cons och gör tail, så ska vi få ut värdet, alltså tail i det här fallet är derivatan. Så första steget är, låt oss skriva upp lagarna igen när tail och head är utbytta mot de här funktionerna. Jag skriver här första lagen för alla s. Ja, jag skriver f istället för det är lättare att tänka sig då. Så för alla f så ska det gälla att f är lika med cons av f av 0 och derivatan av f. Det är alltså tyvärr olika rader här. Jag får stoppa de här igen. Vi har bara bytt ut cons har stannat, head har bytts ut mot sin definition och tail bytt sin definition. Jag kallar variabeln s för f istället för det funktioner vi pratar om. Så jag vill hitta någon definition av cons som ska uppfylla detta. Jag vill också att för alla a och f så ska f vara lika med derivatan av cons a f. Och för alla a och f så ska a vara lika med cons a f applicerat på 0. Så vi har i alla fall typkorrekta ekvationer och vi kan fråga oss, finns det någon implementation eller finns det någon matematisk definition i alla fall av cons som skulle få de här sakerna att uppfyllas? Har ni några förslag eller tankar? Vi kan ju se lag 2 i alla fall här. Oj. Det verkar ju som att cons på något sätt är motsatsen till derivata. Alltså vi vill ju på något sätt sätta ihop A och F så att om vi deriverar den sen så får vi tillbaka F. Så det är liksom en antiderivata av något slag. Och det är också en lag 3 här säger ju att det är en sån antiderivata att om vi sätter in 0 så ska vi få ut exakt A. Så har ni något bra beteckning för en antiderivata i er vokabulär? Alltså någon slags integral. Va? Så låt oss prova. Vi försöker definiera här. Cons A F är A plus. Jag börjar med A plus för jag vill att den ska få värdet A om vi sätter in... den här är också en funktion. Så X till A plus. Det ska vara värdet a om jag sätter in x är lika med 0. Och det kan jag få om jag gör en integral från 0 till x av f. Så jag skriver inte dx här för att f av x dx är väl typ det man skulle skriva normalt. Men då blandar jag ihop det med det där xet. Men det jag menar är lambda x till a
plus integralen 0 till x f av y dy. Om man vill ha den notationen. Så lag 2 här nu då. Den säger egentligen integralkalkylens huvudsats eller något sånt där liknande. Att om vi deriverar en integral så går vi tillbaka där vi började. Den här lagen säger mest att ja, okej, okay, om vi integrerar från 0 till 0 så får vi 0. Oberoende vad funktionen är så får vi 0, så vi får ut a1. Och den tredje, eller tredje, första lagen har vi inte skrivit ut. Vi kan ju skriva ut den också då. Vi har lite plats över. Vi kan göra... Ja just det, jag hade börjat skriva definitionen här. Då kan jag sätta ut den istället. Jag vill skriva ut den. Den tredje lagen är integralform. Så cons är alltså integral. Den här lagen säger då för alla funktioner f så är f lika med lambda x till, för det här är nu definitionen av cons då, f av 0 plus integralen från 0 till x av, om jag vill se lite matematiskt ut ska jag skriva då f prim av y dy. Så till skillnad från exemplet med den här listan som illustrerade men inte riktigt fyller upp lagarna, så kan jag faktiskt i det här fallet ta en funktion och implementera, alltså jag kan skapa en oändlig sekvens med värden från den, men jag kan också gå fram och tillbaka mellan integralformen och derivaten. Jag kan alltså uttrycka de här vanliga reglerna. Det är typ, i någon mening kan man säga, definition av vad integral gör. Om jag redan vet vad derivata gör, så måste liksom, för att integralen ska fungera, så måste, för att de här lagarna ska fungera, så måste integralen göra integration. Så den måste summera upp varian. Den här stämmer. Så att det är lite kul att se att av någonting som det här uppe känns ändå som en någorlunda, eller här nere menar jag, som en någorlunda klassiskt datavetenskaplig exempel. En abstrakt datatyp för med head och tail och cons och så vidare. Det är typiska sådana saker som en abstrakt datatyp för streams. Men ger man en matematisk tolkning av det, så kan man få integralkalkylens huvudsats och egenskaper hos integraler ur formuleringen. Och det som inte kanske ingår i kursen, men som kan vara bra att tänka på i många sammanhang som vi inte går in på, det är att det är en koalgebraisk struktur, alltså oändliga saker. Algebraiska strukturer är när man liksom har en datastruktur som är ändlig, ett syntaxträd typiskt, och så beräknar man någonting från det. Men i många andra sammanhang i matematiken så är det de här oändliga listorna, oändliga sekvenser av koefficienter, oändliga derivata approximationer av funktioner och såna saker. För att inte tala om oändliga decimalutvecklingar, alltså pi kan ju inte liksom skrivas på ändlig plats. Det är de här oändliga sakerna. Och alla de här oändliga sakerna, så är det den här typen av strukturer som ligger bakom. Att man har en någon typ av algebraisk datastruktur som man kan generera head och tail från. Eller det kan vara flera operatorer också. Okej, frågor där? Okej, då är det bara att komma ihåg att labbinlämningsdeadline är fredag lunch. Och det tror jag 2-3 som inte hade presenterat, de har andra speciella tider. Okej.